Det här med att vara ute på isar, så brukar man säga att man behöver ha koll på tre grejer. För det första så behöver man ha kunskap om isar och hur det här ska gå till. Och det har ju ni fått lite koll på och det ska ni få plugga på vidare. Men det var ju bland annat så att vissa ställen på en is så var den tunnare. Och det kunde vara till exempel under broar eller där vattnet rör sig eller det kommer ut avloppsvatten och sådär. Att is som har snö på sig kanske inte är lika stark som ren fin is. Och att is så här fram på våren kanske är svagare också. Så det behöver man ha kunskap om isar. Så man liksom har koll på vad som händer. Sak nummer 2 som man också måste ha är sällskap. Går man ut på en is och är själv så är det rätt så stor risk att om något går fel att det är svårt att fixa det. Men har man någon kompis med sig eller flera så kommer man klara sig bättre, tror jag. Så kunskap, sällskap och den sista grejen som vi ska prata om nu då, utrustning. För har man rätt utrustning med sig ut på sjön eller havet eller vart man nu är och ute på isar, så om man råkar ut för en nödsituation så är det liksom större chans att man klarar sig. Och helst ska man inte råka ut för några nödsituationer. Sak nummer 1 som man ska ha med sig är ju såna här isdubbar. Och de ska sitta här uppe vid halsen. För om jag skulle åka ner i isen så måste jag ju lätt komma åt dem här. Och skulle jag ha dem i ryggsäcken till exempel, eller i fickorna eller sådär, så kanske jag inte skulle få upp dem om jag ligger liksom med bak och har vatten hit upp. Men har jag dubbarna här så kan jag jättesnabbt få upp dem och sen kan jag luta mig fram över isen och hugga mig fast och sen dra mig fram. Så de ska man ha med sig och de ska sitta här uppe vid halsen. Och det finns också en liten visselpipa här som man kan ligga och blåsa så kanske någon hör att oj, Niklas behöver hjälp. De sitter alltid här. Med sig också ska man ju ha något som heter ispigg. Jag har ingen ispigg tyvärr, men jag tar en hockeyklubba istället. Och den kan man använda som en ispigg. För då och då så behöver man stanna och kolla att isen är lagom tjock. Då kan man stå och hacka lite så här. Och skulle det vara så att man märker att det händer ingenting här, så är det antagligen okej att åka. Och ni vet att ungefär 10 cm krävs för att det ska vara riktigt säkert. Det kallades ju för kärnis. Men om jag hackar så här och min klubba åker ner genom isen, då är det ju inte en bra idé att åka där. Utan då ska man nog ta och backa tillbaka samma väg man kom. Och försöka hitta en annan väg någonstans där isen är tjockare. Så en ispigg ska man ha med sig. Den här är också fantastiskt bra att använda som en förlängd arm. För det skulle kunna vara så att Nor hamnar i en vak. Och då kan jag hjälpa henne med den här. Och dra upp henne. Och kanske också om jag själv skulle hamna i en vak. Plums. Att man på något sätt kan använda den här som ett stöd och lägga över kanten. Om man tänker sig att isen är inte så bred liksom själva vaken. Då kanske jag kan ha den här och klättra mig upp på något sätt. Så en ispigg. Alltid med. Man ska ha en ryggsäck med sig. Och anledningen till det är ju flera. Dels så vill man ha matsäck med sig såklart. Men i den här ryggsäcken ska det finnas extra kläder. Och de här extra kläderna ska ligga i plastpåsar som man knyter ihop. Och skulle jag plumsa så kommer de här extra kläderna kunna rädda mig från att bli nedkyld och kanske att det ska gå jättetokigt. Har jag torra kläder att byta till efter ett bad så kommer jag klara mig väldigt mycket bättre. Ramsan, varm, torr, mätt. Ja. Men de här kommer också funka ungefär som en flytväst för mig. Så har man då med ryggsäcken och man har ryggsäcken på ryggen. Så. Och sen att man har en knäpp runt magen. Så kommer det här göra att jag ligger och guppar uppe på ytan som en liten boj. Det här kommer hålla mig uppe. Så istället för att få vattenytan kanske här vid halsen och att det är rätt svårt att dra sig upp, så kommer jag kanske ha vattenytan här vid magen. Och då blir det lättare för mig att häva mig upp och få isdubbarna längre fram och kunna dra mig upp på isen.
Så man ska ha med sig flythjälp ut på isen. Och barn, kanske som är yngre än er mindre, ska väl kanske helst ha flytväst på sig. Men det skulle ju kännas lite konstigt för oss att dra på sig en flytväst när vi ska ut och åka skridskor. Så då kan man använda ryggsäcken istället. Sen behöver man tänka på en sak, och det är om man liksom inte har ett sånt här magsnöre glömt att sätta dit den, så kan det här istället bli lite av en fälla för mig. För om jag plumsar i vattnet nu så kommer ju den här åka upp och kanske hamna uppe ovanför mitt huvud. Och plötsligt är det något som förstör för mig och trycker ner mig i vattnet. Så bind fast det runt magen. Sista grejen som ni ska tänka på att ha med er är ju den här som sitter bak. Och det är en räddningslina och den ska vi öva med lite på fredag på gympa. Men det är en sak som kan rädda livet på mig om jag hamnar en vak, eller om någon annan som jag är ute med hamnar en vak längre bort. Då ska jag kunna nå den här och fippla fram den fast jag ligger nere i vattnet. Tjuff! Jag tar tag i den här lilla linan och sen kastar jag den här. Och då kommer någon som står kanske 20 meter bort kunna ta emot den här och sen dra upp mig väldigt enkelt. Och om jag ser en kompis som hamnar en vak, istället för att gå fram till kanten och säga hallå, hur går det där nere? Så kan jag kasta den här. Och då är jag antagligen en ganska säker livräddare. För jag skulle aldrig våga gå fram till kanten om någon ligger och sprattlar i vatten. Utan jag skulle jättegärna stå 20 meter bort och dra. Så de här grejerna ska ni lägga på minnet. Ni ska ha en ispik, en räddningslina, isstubbar, kanske det viktigaste. Ryggsäck med flythjälp plus torra kläder om man skulle bli blöt. Och sen skulle man ju se till att ha med sig kompisar ute på isen. Okej? Nu kan du sluta, Ludvig. Tack för hjälpen.